Man säger exakt hur det ska vara. Jag säger den som lever på sen. Oj, oj. Oj, oj. Oj, oj. Oj, oj. Och jag vill säga något smart, något klokt som du kan lita på. För det är väl helt klart, en som ger och en som får. Men hur mycket jag än ger och hur lite jag än får. Hur jag än bönar och ber så står jag utan ändå. Man säger det är lätt att ta. Jag säger det är lätt att ge. Man säger exakt hur det ska vara. Jag säger den som lever på sig. Oh, oh, jo. Oh, jo. Oh, jo. Oh, jo. Man säger det är lätt att ta. Jag säger det är lätt att ge. Man säger exakt hur det ska vara. Jag säger den som lever den.